Berätta lite, vad gör ni här? Vi försöker sätta tillbaka det här ämnet på kartan. Och ämnet är? Ämnet är att den nya asyllagen kränker precis alla mänskliga rättigheter vi har. Det är också så att förra året så stod Stefan Löfven här och pratade vitt och brett om att det var jätteviktigt att vara solidarisk. Det var jätteviktigt att se till så att folk inte dog. Det dör fler människor idag än det gjorde då. Det dör människor varje dag. Vi ser det varje dag. Vi hör deras röster varje dag. Och ändå så ska han stå där och prata bostadspolitik nu. Vi tycker inte att det är okej. Och vad ska ni göra nu då? Nu ska vi ta upp båten och bära båten upp i Almedalen. Socialdemokraterna har parken och då har inte vi rätt att ha någon manifestation där. Vad tänker du kring det? Jag tänker att Socialdemokraterna har svikit hela världen. Socialdemokraterna sviker alla. Så Socialdemokraterna kan väl ha sin park och låsa ute folk från Sverige och delta i de här stängda gränserna i hela Europa och låta folk fortsätta dö. För det tycker ju tydligen Stefan Löfven är bra nu för tiden. Förra året tittade han ju inte så. Förra året så stod han ju här och beklagade sig över att folk dog. Nu är det tydligen okej att folk dör. Okej, men vad tycker du om det här sättet då att genomföra den här aktionen? Är det inte bättre att försöka samtala kring det? Alltså, vi har väl försökt att samtala. Det är inte som att inte alla pratar om det här fram till en viss gräns. Nu ska vi tydligen prata bostadspolitik istället. Och vad ska ni nu då? Nu går ni upp där alltså. Ja, de ska visa oss vad vi får vara. Men det här är väl lite grann... Vi kan ju berätta lite igen då för tittarna vad det är som precis har hänt. Det är att de har lyft upp den här gummibåten. De har åkt i en kortare sträcka. Och sen har de alltså lyft upp den på land där strax nedanför Almedalen. Sen bar de den fram till en vägkorsning där de alltså blev stoppade av polisen som sa att ni får gå hit men inte längre. Och Hannes, nu verkar det väl som att de står där och väntar på att få röra sig därifrån, eller hur ska man säga? Ja, det är väl så man kan säga. De väntar på att förröra sig härifrån, om de ens kommer att förröra sig härifrån. Det talas ju om att de ska få gå en och en, vilket då såklart skulle... samma effekt skulle ju inte uppnås såklart om de då istället för att gå i grupp tvingas gå en och en.